Halleluja. Ja, det är gott att kunna vara efter här i det och kunna döjla Guds ord. Ja, vi kan döjla Guds ord samman. Och det är gott att vi känner oss att kunna ha en kamera framför sig, men att ha några folk som sitter här. Amen. Det är fantastiskt. Gott att kunna komma till Guds ord, gott att kunna tillbe Herren samman och jeg elsker Guds ord. Det Guds ord min styrke. Guds ord det ordet som bygger mitt liv. Det min andelige føje. Det her som får min mært. Amen. Som gjør meg styrke til hver eneste det. Tid som jeg har tidskjent til Krabbi blir vi til kun å slå opp av Kolossebrev kapitel 8. For jeg vil ha døylet ord her. Sammen. Takk fægir, takk fægir, takk fægir. Fægir bi om at tøyt år må være gjørst livande for okkur i det, herre. At jeg må tæla til okkur, tæla til okkur gjørst, herre. Og jeg bi, herre, at jeg skal mette okkur i det. Jeg bi fægir at du skal tæla tøyt år til okkur, at jeg skal bli livande, herre. At jeg skal tæla til okkur gjørst personlig, herre. At jeg skal bli ljøs oppenbering for okkur, fægir. Og i Jesu navne. Halleluja. Vi får lukka lesa her fra vers 19 og til vi vers 13. Her stendur en fra tøy dei, et klossbrak kapel 8, vers 19. Fra tøy dei vid hørdu til, heva vi tøy kjeldi og pæta bia fyrtikon og bønum, at vi skulle fytlast vi kunnskapi om vilje hansara og i ödlum vysdom i andelig om vite. La liva herran om verdia som hon lukar av adlan hort og vi kunnskapen om god bera avvöxt, veksa og i ödlum gavum versjen. Og styrstjast vi allar styrstje etter kraft dårdar hansar til allt hål og lengmål. Så tid vi gleje takka færgen som gjør det okkom førfyrja fra parst, og i arvalodien høylagre ljøsnen, røyv okkom fra valdemyrkursens, og flott i okkom inn i rujtje elskar jeg sånarsjøns. Amen. Vi har vært langt her i det sunnje, i ødlumføren tvarsanje som omhandla her, at god flott i okkom ur myrkre, og inn og sutt er vi alle oss. Amen. Halleluja. Og det her som ikke fra tog som det. Ta en god frelst i okken. Ta endur fødde han okken. Han gjør det okken til en nødjan skapning i Kristus. Han gjør det okken til et nødt menneske. Det var noe som hendte innan i okken. Han brøtte okker av liv. Og Bibelen har nekva sida vi okken, vi vujtjande kvarje vi og i Kristuset. Men Bibelen hever også nækka si om hver vi i Kristus. Og det her som ligger mer hjerte her av døyla, nækka som bare kjenner at hele anden hever mynt mye av seg av støyene, at Guds folk må suttje ikke øynes hver vi i Kristus, men også hver vi og sett plassere i Kristus. I slike tøyer kommer åkken som har vært i sørste tøyene. Hver vi ta? Hver vi stå? Hver vi plassere i? Hva det for liv som Gud har kattet åkken til å leve? Vi ofta så ser vi det till, ja men vi och bara människor. Och nu var det väl till att vi lever under de omstöven som resten av människan lever i dessa land. Och vi skulle fylla till och med dem, så vi som dessa landsens myndlagar, så vi Men kvart är det för ett liv som god över katalogen att leva, kvar vi placerar i andra liv? Amen. Ofta brukar vi det till, ja men vi och bara människor. Men jeg sykker til at jeg leser Bibelen, er at Gud ikke, at vi skal sykker nærke møyre enn bare til menneskelige til åkken. Til dømes da vi leser fra 4. Korinthbrev kapitel 3, så sier Paulus her, jeg kunne ikke tåse vi til henne som andelig, men bare som holdelig, sier han. Så, og han holder av frem ved å si, og etter 4. Korinth kapitel 3, da, skal vi som så ikke tåse mer det, men her sier han med landet, at du tar et trete og øvendt er til henne midtlån, gera tid ikkje bæra til tid har ikkje holdtlig og bæra gera til som menneske og von så det god forvattar at vi lever en hagre plane enn bæra til menneskelige enn bæra til holdtlige god er vi kattla okken til en hagre liv øysne og i slugen omstående som vi der og i det amen og fyr jeg kunne gera til fyr jeg kunne leva til liv så har vi brug for å vite hver vi i Kristus og hver vi i Kristus vi må suttje hver vi der for å kunne leve til livet til hagra livet å kunne leve og i posisjon som han vil kattle oss til. Amen.
vi ödlun tui som tja förvisar. Nu Bibeln säger här i Kolosserbrevet kapitel 8 och det säger vers 12 och 13 här som jag känner att hela andra men bara mynt mig av så syns det här. Här i Herr Guds ord säger vers 13 att han röjv okkon från valdemyrkursens och flutti okkon in i rujtje älskade sonarsons. Nu har Guds säger här att God flutti okkon in i rujtje älskade sonarsons. Det här märker till att du hever skifts det. Rönt andaliga hever du flutts det. Det är som om till att du hever skift adresso andaliga. Amen. Du varst i ögnus det, men God hever flutti till ett annat det. God hever teach the elder missionon och han hever flutti, han hever sett det in i rujtje älskade sonarsons, in i rujtje Jesusar. Och lägg märke till att det tar till han flyttade det. Det är inte talan om framtiderna. Det är inte talan om att du en dag ska komma in i himmelen. Men det är han tar till han flyttade det. Amen. Det är något som God hever gjort det till en liv. God hever flyttade. God hever sett det in i rygg älskade sådana sjöns. Du är nu i rygg Jesus. Du är nu i rygg Guds. Amen. Og in det så kommer vi til himmel. Og in det så skulle vi mottaka noen ting her. Løn og en arv fra God som han har givet oss. Men det er noen ting som God langt og nå har givet oss. Og som hever vi hans rydja gjerra. Men han flyttet oss inn i sitt rydja. Ta Paulus innløyer dette brevet her, så sier han i vers 2, han sier til hina høyla og tryggvande brøver i Kristus og i Kolosset. Lägg mest till att uttrycka här. Här han säger till hina höjla och tryggvande brövor i Kristus och i Kolosse. Så att Anna tåsar om en geografiska position i Kolosse. Men hit tåsar om i Kristus där tåsar om tyna andaliga stövå. Kvär tu är sättur andaliga. Amen. Och det är det här som jag tycker vi är god inte vi skulle vara till vid dig om. Det är ju önansk kvar vid er fysiskt, geografiskt, men kvar vid er andaliga. Det är det som God är avhåver i att vi skulle veta. Kvar vid er placerar er andaliga. Att vi är i Kristus. Amen. Två kapitlar 18 och kapitel 3. Då säger, skriver Paulus att han säger er och tid, vers 8. Klossbra 3 och 8. Han säger er och tid ta upprörst i Kristus så söker till han som om man fyrer er. Herr Kristus sidur við høgru hand Guds. Trúi eftir tui sum oman fyrir er, ikki at tui sum gjørni er. Søkja vit her sum oman fyrir er, trúi vit eftir tui sum oman fyrir er, herr sum Kristus sidur við høgru hand Guds. Et trykk við at okkara bevusstheit, kussu tilvida við er og om kvar vid er i Kristus är det här visar akkurat troan och ösne efter tog småan för er. Hvis vi alls inte är att tillvida om kvar vid er i Kristus och kvar vid er och sätt i Kristus så är hända troan en ganska äckliga lojdel i akkurat lojbe att som här vid det himmel ska göra här som Kristus sitter det som hör Kristus till det som han inte göra. Halleluja. Men han, da sender han røyv okken fra Balde Myrkelsen, så han flytter okken inn i rujtje elsker sonarsjøns. Han hever gjørst det. Han hever flytt okken. Legg mest til øyne i vers 12, her han sier så tid vi glede takka fjerne som gjør de okken før fire. Legg mest til at året her. Han gjør de okken før fire av parst i arvaludgjene høylakere i ljusen. Amen. Så det flutter fra myskre, det flutter inn i ljusen. Men Bibelen sier her at God gjør det okkur før fyrir heter. Vi øren åren, han kvalifiserer i det til at være i ljusen. Han kvalifiserer i det til at være sitt baden. Han kvalifiserer i det til at være til at høyre til Guds rydje. Til at være i ljusen. Han kvalifiserer i det til at være sin arvinga. Amen. Halleluja.
Vid så hugsa om ett arbetsplats så kan så söker jag först ett arbetsplats där söker efter en nytt arbetsfält, startsfält. Och så är det alltså trader vi. Här man söker ett arbetsfält så får det kanske en rikt omsökning. Och så gör det kanske att så gör kanske ett arbetsplats där att det tar alla det här omsökningar borsjur här till fältet är och kvalificerade till det här arbetet. Amen. God kvalificerar i okon til sitt rygge. Det var ikke vi som gjorde det, men God kvalificerar i okon til sitt rygge. Hvordan gjorde han det? Først og fremst, nummer 8, det gjorde han vid Golgata, vid deg av Jesu og krossen. Og nummer 2, vid endorføringene, det God endorfødde det. Det at du flutter fra Myskursens rujtje og inn i ljøsens rujtje, eller rujtje Jesus her, ta vi for oss noen ting. Ta vi for det første til, ta vi for en skillende, ta vi for en skillende fra myskene, og ta vi for en skillende fra synd, og fra de syndene som vi lever i. Amen. Nummer 2, så vi for til oss noen relasjoner, kan man si. Det är akkurat som till att om du flyter till ett annat land av byggva så färs du några relationer. Så tar du flyttor från mysknen in i ljuset så vi för till några relationer och i tvinna livet. Och tog är det ösnet här han tåsar med här varska att er och tid upprörst vid Kristus. Så söker det här. Så söker det här som ovanför er. Amen. Lät det här vara tyckare troan. Är det till verkliga flott in i rygg Jesus? Ja, men varska så söker det här. Söker hans rygg. Lät det här vara tyckare troan. Jesus, tack. Halleluja. Ta vi för ösne, och i trea läget, ta vi för ösne en mindre löjka som god har givit här. Och det här ligger mer ösne också när jag är hjärsta, men jag ska inte bruka så nekva tog på det här. Men ta två är flottor in i Guds rygg. Så vi för till en mindre löjka som god har givit här i Kristus. Amen. Bibeln, hvis vi lukar, vi kan lukar av fingret i mitten här, men i Efesos brev kapitel 8, så tar han med det här, att han... Vers kapitel 8, så säger han att om upprättande kraft Jesus är vers 20, som han vuxte och i Kristus tar han rösten upp från en dag och sätter i han vid högre hånd så in i himlen. Högt över alla tegn, alla myndlöjk, allt vald och herradöme och först navn i nämtfärer, inte bäst i hese verald, men också i kommande. Jag vill säga Guds ord hos er här om vad God har gjort vid Kristus. Att han röstade han upp från dig av sin väldig kraft. Och han sätter han högt överallt. Högt, läckt över, högt över. Alla tecknar, alla myndlöga. Och så är det, allt vald och herradöm. Men han som säger, kämmer kapitel 2, så säger han här, ösne tyckon. Ösne tyckon hever han görs livande. Tyckon som dig var i missbrottens syndikare. Och så säger han i vers 6, här i kapitel 2. Och han säger här, och röst åkon upp vid honom. Og sett okkon vi honom i hin himmelska heimen og i Kristi Jesu. Altså, God hevor placerat te i hin himmelska heimen og i Kristus. Han har röst upp vi honom og God har sett te samma vi honom og i hin himmelska heimen. Hver är Kristus placerat? Han är sett ur högt i alla tecken, alla myndlag, allt vald och herradöm i kvart navnen ett för. Så det är här som du är placerat. Det är här som du är placerad över, samma vi honom. Det märker inte det att du har finnit myndelöga eller vald över människaligt vald eller myndelöga över landsens myndelöga. Så här, hvis du bryter in som är vänlig att du inte kärst och du blir tidsna på tiden så nyttar inte stannat att här proklamera att du är ett badnja god och det här är väldigt äckliga bostad att här har gjort. Du har först fångstil att lyga väl. Men särskilt du hever finnje en myndelag i Kristus i vår ötlån myskursins vald i vår ötlån myskursins herradöme. Amen. Du hever finnje vald i vår myskursin i vår djävulun. Och du säger i Bibeln att stand i djävulun i möte och han ska flytta fra tikkun. Du hever myndelag i vår honom.
Nu tar Bibeln säger här två som sluka för efter Kolosserbrevet kapitel 8. Så säger han att så till vers 12 så till vi glädje tacka färgen som gör det och för för past i arvlod din höjlakra röv ochkon från Valdemirskens. Like Michel 2 år här. Då säger han röv ochkon från Valdemirskens. Då ständ det inte bara till är god flott i ochkon från Valdemirskens. God röv ochkon ur Valdemirskens. Vi är när han tog ochkon vi makt ut ur Mirskens. Han röv han skratti okkon frá miskunum. Amen. Så at djevelen hei ongar intentioner om at lata okkon færa. Men han Jesus sikra jo on har krossen. Og Gud røyv okkon ur hans ravalde. Ur hans ravalde. Så at du teachen ur hans ravalde, du teachen undan hans autoritet, undan hans makt, undan hans velde. Og det vi for røysen, det mest røysen til det som vi sier her, at djevelen, i første leie, har djevelen ångan rett til tøyne møyre. Han har ångan rett etla myndeløyka til tøyne løyv møyre. Han har ångan rett til tøyne løyv møyre. Hinn veien forteller etter åkken øysene at to har finnet rett, to har finnet en myndeløyke Kristus til å stande håndene med åter. Iver hans rydtje. Iver ötlund demonon, iver ötlund tui som kommer fra miskunum, hefur tua myndelöka til a standa meotur. God inse a vi skulle vita hett her. God inse a vi skulle gengu i isnir og livu i isnir. Amen. Ja, tu erst av menneska, men tu erst ikkje bär av menneska. Amen. I Rombraun kapitel 8. Rombraun kapitel 8. Så ständer det här ösne är att det är ett känd vers här på ett vers som är damar ser väl men här ständer med landet här är att vers 1-3 vers ständer kvär skulle vi nu se om detta är god vi ochkon kvör kan ta vi det med ochkon. Amen. God självor är vi tär. God självor är vi tär. God självor är att tyna lid vi tyna sujo. Allt Guds rujtje, för att vi löten tar till kommer in i hans rujtje, in i rujtje Jesus här, så är allt, ständer allt Guds rujtje till tina disposition, så ständer allt rujtje att han fyrt till, backa till upp. Amen. Till att hjälpa till här, till att välja till att geva till syr och följa nu öttje. Du är inte ensamadler, du är inte ensamadler, och vi tog som du färst i djöknum. God är vid här. God är vid här. Halleluja. Och det är något som kände bara ösning här det är att Herren lejer mig i hjärsta. Och i samband vi är det att God är vid oss. Och det är att vi är i Guds rike. Att vi är placerade i Kristus. Och det är i samband vi önklar. God lät mig bara till det här ösning. Tampasten. Är att önklar. Bibeln har nekva sig om önklar. Og tar du æst og i Guds rydde, du har baden til gode, så sier Bibelen tosser om det, at vi ødelig har finnet en ønskjel fra Herren, som er kjøk, og som verger oss. Og Bibelen tosser om det, at ønskler er å vi oss, og kjøk, og tjene oss, og så videre. Berges fyre oss, og så videre. Guds rike, som jeg sier, stendur til okkara disposisjon, stendur til faktisk at hjelpa okkon og til at verja okkon, verjas fyrir okkon og så videre. Jeg tykker herren ikke at vi skulle suttje etter at det er bøynt og i slugan tøyen som vi er jo i akkurat nå, og her vi er jo i. At vi hittje etter tøy er jo skjønnelige, og ikke bare tøy skjønnelige. Jeg kom hukse med seg her søvna her fra 17. Kongabøk kapitel 6. Jag ska inte läsa alla till sövna. Men så att den kan gå på kapitel 6 så snur sig om Elisa som alla tygna avvärar kongen om ter atlanar som kongren i Aram hejer. Och sån här kongren i Aram han blev så irriterad över det här sånär, att han var skratt, han sätter fyra, han fann till det att det var Elisa som uppenbarade alla hans planer. At Herren uppenbarer Elisa planer för honom. Så han sände herren Chasar ut till att han förde herren Chasar till att omringa Elisa, för Petron.
så är det en sövan ta och Elisa samma vis och någon tjänare för till bojen dottern. Och här är han så i sin bojen och herren Tjoaram, arameisk herren, kommer här och omringar bojen här står Rui. Och så såg jag det här att det här i vers 15 är att ta och nu tjänar gudsmansens tolje morgonen efter förut så han är herrar vid hästen och vagnen hejslig ring om bojen. Ta sig tjänar hans arvian, å herre, kvä skulle vi göra? Och är det kanske inte akkurat stövan som vi mängan är vi hittar på en stöv och rätt naturliga, ett och skönliga om att vi huxar kvärt, skulle vi göra? Elisa, han verkar också cool. Det här är roligt, slappa av. Så säger han vers 16, Elisa, han svärar er, rest icke. Tör och er vi och hon är och flöjre än tör och er och tøyr og er vi okkun er fløyri enn tøyr og er vi tøymun. Amen. Tøyr og er vi okkun er fløyri enn tøyr som er vi tøymun, eller er med i okkun. Bibelen sier, er god vi okkun, hvor kan ta vi er med i okkun? Sannløysen er tann til at det er nek fløyri vi tøyr enn tøyr som er med i tøyr. Guds herrar, Guds rige som backar till upp och som är vit här är näck större och mäktigare än myskrosens rige som är emot det här. Och så säger han, vi är, och Elisa ber och säger, Herre, lät ej och hansar upp så han ser. Så lät Herren upp ej och tänarens och han sa att fjallet var fullt av eldhästen och eldvagnen runt om Elias. Amen. Det var fullt av eldhästen och eldvagnar runt om Elisa. Och tänare. Ja, men har det här varit bara att ta han? Nej, vad ska sannolikt ta han? Det är två hever ösne enklar runt om det. Vi som är Guds folk i det, vi har ösne enklar runt om oss. Och jag husker mig här att Bibeln säger med annan i Salma 34 att vers 8 at angel herrans teker støv rundan om teg og øktast han og frujar teg ut. Amen. Jeg kommer huske meg her, fra Matteus kapittel 26. Her og i Peter, han høyre høyre, høyre, sjå, jeg vil slett allige vel, høyre øyrene av øynene. Herbane. Tar det kom etter Jesu i Getsemane. Og så sier Jesus i vers 2, altru, så sier Jesus via han, stikk svørt ut atur her som til øyra vera. Du atler tøyr og tekat svør skulle falla for svøret. Og så sier han i vers 3, altru, eller heldur to, jeg kunne ikke be fægir min, og han nu hei sett mer mer enn 12 legioner av ønklen. Jesus sier, vars greit, jeg kunne sagt 8 år, jeg kunne be øyna bøyna. Og så var 12 legioner av enkelen her på en til å hjelpe meg. En legion, en romersk legion, var 6000 manns. Ganger vi til å ha 12, så har vi 42000. Ja? Så jeg sier, hva skal jeg at? Jeg skulle be en av bøen, og her var 42000, hvis vi ganger det opp. 42000 enkler. Og jeg må huske, vi tar en ære søv og øsne i kongerbøkene, halter 17 kongerbøk. Her vi tar en herren til Assyrerne som lever i Jerusalem. Og her kong Ezekias er innanfor i borgene, og han er som døper hva, hva skal han gjøre? Og han får et år for Isaias, det var ikke hva, han skal ikke komme inn om her, han skal ikke se den pøylen her på en. Og det stender at som og nottene tar for angel herrens ut. Jag vet inte om han upprunnar malen, men det ständer i öjntal och förskunn i ödenförn. Det ständer att ångel herrans förr ut, som och nottna, och dräp 145,000 mans. Och i herren och kassuraren. Det var en ångel ut, som han bara akkurat förskunn i ödenförn, och dräp 145,000 herrmän. Jag spekulerar på att 2,500 ångklar kunde görst. Og her råkner vi at Herren klarer å undervære en, 2, 3, 4, 4 til.
Amen. Guds rúgi vit her. God vit her. Einklar Guds vit her. Einklar Guds við Psalm 4 vatur. Einklar er taka støv og rundan um te og fruja te út. Amen. Men jeg fortalte en affær om en mann som skulle komme vidt til Appamøyen i Saltafir. Og da han kom til husen i Tjånen, så var han var rastløslig når han kom inn. Han sa, jeg sykker en rikve av kvitende mannen rundt om husen i Tjånen. Og Appamøyen, han var ikke så sjokkeret. Han bare sette seg spennende og slapp av. Han sa, det visste jeg veldig av. Det er rønklart. Men är vi tillvida om det? Att enklare är då runt om oss, att enklare stanna här och är värd att god är tjocken i våra liv. Att god är åka så ju vill strias för i våra. Amen. Hebrea brev, jag säger, lycka ösna att läsa Hebrea brev kapitel 8. Känner ganska som i ösna. Hebrea brev 8 säger att sista verset i Hebreerbrevet 1, vers 14. Her sender er og tøyr, altså anklaner, tænande andaner. Han sier at er og tøyr ikke alle tænande andar og ibra sender ut til tænaste for tøyra skuld som skulle arva, eller som arva skulle frelse. Tøyr sender ut til å tæna okken. Og så lykker 1, vers 3. At jeg lykker på. Lilian skal lykke komme opp her i Østny og ha vittnesbord. Og så færdig at enda. Men det var 8 verset 3. Det var Salmer 103. Salmer 103. Og det det 20. verset. Her stender at sier Orgos at lov i herren om tid enklar hans herre. Tid veldig i måte som gjør at det i han, altså god, bojer. Vi tar samma som tid höra ljöe av år i hans ära. När färre enklare Guds tillverska tar det höra ljöe av Guds år. Amen. Tar det höra ljöe av Guds år så färre tar tillverska och tar det att viska fyrtet. Tar det att bergas fyrtet. Tar det att tar värja till och tar tjäna till. Amen. Halleluja. Halleluja. Lilja, kom du bara upp. Kvär är du placerad vår? Kvär är du i en andaliga stöva? Du är god röv till ut ur miskursens valde. Och han flottet till in och i rujt älskar jag sonar sons. Amen. Till här som du är placerad vår. Till här som du är. Du är i Kristus. Ui ljusnum, settur vi Kristusi, högt yfir alla tegna, alla myndlöka. Amen. Og God vit her. God at tunnli, han tjóat her, han vit her. Og enklar Guds tjóat her, vit her. Amen. At nå Liljan haft året, så fær Paul mig fån atr. Föld dags, vi det var norskt, han norskt vi ökte til Anna. Norskt ringte jag kom upp. Akkurat nu. Och se har lärt oss om att Bibeln är mätaren. Vi tar en nekva Bibeln hemma. Men det är så själva ger unga mån. Vi må inte öka det. Hörde nu en dag inte var en mäver som en unga mäver som har flott hemma fra. Och pappen sa det sist för jag giv honom vitaminglas vi. Han flott i åtta landa. Og da jeg pappen så kom han vidt, så syrte jeg en ung med en fyrig at hva er det helt når vi tar min ånskjell, så var pappen glad for. Jeg synes det samme. Han er holdt, han tar seg om her, at han ikke er ikke vidt øynene jeg har på ypple, vi må inntekke det. Det er ikke en løft oppgave. Hvis nærkast mykje av skilt, så det
hvis jeg leser av vitamin glass nå, hvis jeg fører det i bibelsk tilstand, at det noen økker som ganske av skilt bedre enn hos andre. Jeg vet ikke hva vitamin er gjør, jeg vet ikke hva det er der. Jeg vet ikke hva jeg skal inntakke Guds ord, det er gjør noe av meg. Og at jeg vil øynklen høre fylt, det vil jeg har haft interesse for det, vet ikke hva man skal si, og lenge det. Og jeg vet sånn at det er nok sånn ikke var søver som jeg kunne fortalt. Og hvis jeg nå spoler etter til ta i alt lukket inn i hjert, han det er en tøyde å hei om Salm 91. Så er det her at jeg åker vitamingløsene hjemme. Ta i en støv oppstendur så er Salm 91. Han inngjelder bare alt. Og vet, om kvelden, jeg har forresten finnet flere aftermeldinger om hvordan godt gode tannbåsker fra hvert av hverandre i sned. Takk for det, jeg var ferdig en sjong. Og så fikk jeg en bå, alt for ånda, at jeg vil ringe for Tøymon som jeg omtaler, og det var ikke hvert enda, og alt det der, så får jeg røyne at kan flere av disse dør. Fikk jeg en bå om at det var en som var innlagt der med korona, og øyne akkurat nærmest da, og vi var begynne med å be. Og det er, altså, vi var jo sin omringet av gode, vi var spenten, vi er alle der stod på. Så da ut i løtten, jeg leser jeg der, og vi sier alle da, sier vi må be, så vi visste ikke mer. Og vi var jo bare at man var innlagt, så stod han ganske kritisk. Og ute i løtene så hendte det ikke rundt om åkken, her som økten ble fysisk inni åkken. Så tenkte jeg, det var bytter djevel. I minst av leg skulle det lett i hatt av leie, så lett at økten ikke liksom, ble så, hva skal man si, en avslører seg selv. Så jeg ber og Jesu navn om at østene høyte skulle det være. Vi gått sånt, bare med enkla vakt, og er det så er jeg syrst for at enkla vakt om åkere hus, jeg bruker ikke noe sånn det, vi gjør det. Og jeg har jo ikke hatt seg takk vel det. Og vi sånne, og vi oppbatte en etter, og så skriver jeg etter, spør jeg hvor støva ned. Det er sjukk, så var det så mye fullt at vi ikke måtte være kjent hjemme etter. Jeg tror ikke til å takke seg av noen, men det är en familjepappa som tar sig om. Och han la och sa. Och han är i sova med ödla män i Atlantien. Och vi vet att det är allvarligt. Men vi vet också hur vi är. För en myndlöga vi där. Så jag färg efter till stövna som vi ganska här vi börjar och enkla vakt i våra familjerna. Och det är att jag ger sig på en av hemmen. Jeg vet ikke, det er ikke sammenhengende, men så ganger til mannedavren og torsdagen så skriver jeg etter, så jeg går til støven. Så får jeg et vermynter kjent han det. Jeg vet ikke, man slår til å vise mynter allmennet. Så kanskje strømmingen ikke viser henne, men hvis du kører noe på her, så får jeg et etter svære, to ganske dømer selv. Jag ska se att ständra som en kvart ut så ja. Och så skiftar jag det nästa och så kan spara kvarna veck. Hetta är han som var inlagd och som var sjukor. Hetta är tushta. Och konan säger tog han döma själv. Mer än förrän till arbetet och vid hava. Hetta vi stövan så gärna. Och jag är så samförd om att önklar, önklar vakt hava arbetet för jokon vid hava vart. Og jeg halte jo i øtlenes ned. Jeg er politiker, jeg har finnet visdom og alt det. Men jeg sakner igjen at godferd er ære som han er oppe på. At det er han som har vært og hun har gjort alt det der. Øyngla vakt er en verløyde. Jeg har yngst at jeg kunne doa bedre at jag förklarar och säger fär att man fär har sett enklare ut
til arbeids. Her som jeg føler jeg ikke stretcher og røtter, så har jeg kunnet bli enklere for jeg fyrer meg. Og da er det bare samlet opp her på en tid. Jeg håper til skilt og at Rønja sier enklere vekt til å være litt lenge og noe nekk for. Amen. Godt å høre det. Kom bara upp i spall. Bara lycka för att understryka när jag här på ett ösnet. Det är att ta myndlösen vid att finna Kristus. Det är i Kristus vid att finna. Amen. Det är i hans namn. Och ta i Lilian säger här det här. Att sända änglar ut. Så är det inte det att vi bia till änglar. Okej? Bara för att önska mig källa till. Vi bia till Herren. Vi bia till God i Jesu namn. Men som jeg sier, Salmen under tro er en legal. Det er at jeg tar høyre åre av Guds åre. Åre herrens. Færre tar til verska. Så vi kunne sende tar til verska. Vi Guds åre. Amen. Vi er så navnet. Så lær dere lykke. Kunne vi lykke bare røyse dere opp? Paulus kommer at enda her på en. Men kunne vi lykke røyse dere opp? Halleluja. Så du kan be i Jesu navn, du kan be i trygg, du kan standa fudgjendane med i Jesu navn i Jesu. Og Gud vil viska fyrt her, og du støv som du erst, og du kan få enklare Guds av viska, halleluja, i Jesu navn. Du kan senda deg ut til tjeneste i Jesu navn, halleluja. For jeg vil bare prysa til her, bare takka til her. Halleluja. För jag bara bia för timon som har lytt av här idag och som har nät någon och som är här idag för jag är i Jesu navn. Och för jag bara bia för timon nu och som för jag som känner sig vara i när torsförare stöv och för jag som känner sig vara i när stöv och som inte vet hur det kunde komma på sjur. För jag är i himmel i Jesu navn så bara bia i Jesu navn. Jag här ska bara försvinna nu i Jesu navn. Jag bia för jag Fær i himmel i Jesu navn for dem som sjuk, som veik, og som i østene bensjen, som øktafodle, by i navnet Jesus fær, om fodla grøying fær for likam i Jesu navnet. Jeg by om fær at alle økte, medløse, skal bare forsvinne østene i Jesu Kristus navnet. Fær i himmel, jeg takker deg for fær i himmel, og i Jesu navnet fær. Halleluja. Fær, takk derfor at du er enklare nu, takk at støv og rundan om deg, fær, som ruin og torsfører støv, fær, og at du, fær, sender deg, fær, vi trost, fær, og vi ukka, fær, og du sender, fær, du er enklare, fær, til å fruja deg ut, ut i støv som deg ro i øsne, fær, og i himmel, og Jesu navn, fær. Takk for det, fær. Takk for det, fær. Og i navnet Jesus her. Og i navnet Jesus her. Hvis onker bare her, eller som lyr og som kjenner seg bondene og plavveiene av onkeren, av økte, eller onkeren øren bonden, så bare jeg vil be for dere oss nå i Jesu navnet. Vi der og røst opp for Kristus. Og vi der finner jo myndelige valg i hånden. Og i Jesu navnet så bare be. Og i stand i møter øyne for en fudgjendans og alle oppi i Jesu navnet. Og vi bare stekker deg her nå i Jesu navnet. Og vi bare kommenderer øyne for en ætta at vuja bursur i Jesu navne. Vi kommenderar ein kvarn alopi at ut sinni av vuja bursur i Jesu navne. Ein kvarn er sturan og oreg og som avurskar en leibra at ut sinni. Vi bara stekka du nu og vi bara binda du i Jesu navne. Vi bara proklamera grøying og halsa i vi ut sinni. Biblian syr av vi da var sinni Kristus er. Halleluja. Fær bara tachet her fyrir fulla kvult frá þær innu situasjonar fær í Jesu navni fær. Halleluja. Fær takk fyrir. Takk fyrir at tun grøying flúður í Jesu stað fær. Hon flúður nú á Jesu stað fær. Og útil tæi sum lúi á fær austna. Og himli í Jesu navni. Halleluja. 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 Halleluja í Jesu navni. Halleluja. Amen.